I veckans episod pratar vi om att bli nedslängd i en container av sin egen morsa. Så att mamma slängde ner mig i containerna och jag kom upp. Grandpa Show i samarbete med SPP. Hos konstnärsfamiljen Billgren var det högt i tak. Tack vare detta är Elsa Billgren idag Sveriges vintage-drottning. Hon är programledare, bloggare och hon jobbar med det hon älskar. Alltid lika coola och nu skivaktuella till 10 tillhör sedan 26 år Sveriges artistelit. Hon är en hållbar artist i en föränderlig bransch. Elsa och Tio, fantastiskt kul att ha er här. Som jag har tjatat, men vad roligt att det blev av. Supertrevligt. Jag jobbar med inredning, tv och vintage skulle jag vilja säga. Ja. Gamla saker är mina favoritsaker. Så det är lite ledord till allt jag gör. Och så försöker jag missionera ut det till så många som möjligt. Att man kan välja gamla saker. Så därför bloggar jag och jobbar med tv också. Bra. Mm. Jag hade ju även din man här för några episoder sedan i Grandpa Show, Pontus. Jajamän. Till Tio, du och jag såg ju inte för alls så länge sedan när du hade en spelning här i butiken. Och jag är också vintage. Du, känns det så? Lite. Du är fresh. Ja, men precis. Jag är fresh vintage. Hållbar. Ja. Bra hållbarhet. Mint condition, ska jag vilja säga. Vad står det för? Vintage, god årgång eller något sånt? Ja, alltså det är ju ett uttryck om vin från början. Ja. Att det är en bra årgång, helt enkelt. Aha. Så, absolut. Ja. Good, så good. Du är vintage, jag är vintage, du är vintage. Fantastiskt. Nej, men jo, jag spelade här. Här precis spelade jag faktiskt. Vänd åt det hållet. Och det var kul att du ville vända. Det var jävligt kul. Det var väldigt roligt faktiskt. Det var en av de roligaste vi har gjort det här året faktiskt. Måste jag säga. Det var bra, skön stämning. Jag var på en bra plats. Jag har en bild som är helt fantastisk därifrån. Det är så roligt för att jag går lite kort. Jag går en meditationskurs. Och så är det någon som har tagit en bild på mig precis när jag slår av en låt. Vilket gör att det ser ut som att jag flyger verkligen. Och så visade jag den nu till mina meditationskursledare. Och bara... Okej. Du har verkligen free spirit liksom. Det var nirvana-läge. Det var nirvana-läge, precis. Här, det var en fantastiskt uppskattad spelning, jävligt kul. Och ja, det var ju med din nya skiva nu då. Precis. 13-gården. På svenska. Ja, men ja. Den är ju släpptes i oktober. Mm. Och det känns... Jag är jävligt stolt över den. När har du nästa spelning? Nu har jag faktiskt inte någon mer spelning förrän turnépremiären 27 januari. Förstod du det från början? Jag kommer nog inte kanske ha ett riktigt vanligt jobb. Ja, mina föräldrar har inget riktigt vanligt jobb. Jag har aldrig sett någon som har ett vanligt jobb. Alltså. Hela min uppväxt har ju varit kreatörer i omlopp bara, som har kommit in och ut i livet. Så att jag började med teater och tänkte att det var det jag skulle göra. För att jag alltid tyckte om att prata och stå på scen och sådana saker. Mm. Men sen så är jag en ganska usel skådespelare, men ganska bra programledare. Eller det var, tyckte jag i alla fall ganska tidigt. Så, och sen så har jag och min mamma fyndat på loppis sen vi var 3 år. Och innan dess i containrar. Ja. Så att mamma slängde ner mig i containrarna och jag kom upp med rostiga kaffeburkar och sånt där. Och så var det liksom grymt, så allt började. Det. Mm. Så att jag har alltid försökt liksom sammanföra vintage med media. Mm. Och det är det jag har hållit på med i 10 år sedan dess. Det har du gjort bra får man ändå säga. Ja, alltså det är så jäkla kul framförallt. Ja. Alltså, och man gillar att synas och gillar att sniffa på lump. Ja. Och så kan man få liksom sammanföra de sakerna. Och så är du bra på det. Ja, för du har skapat faktiskt ditt varumärke. Du är ju den största vintage-profilen i det här landet. Och det får man säga har du lyckats med. Ja, det är jättekul. Och du har ju verkligen, kan man säga, lyckats med att etablera ditt varumärke. Så jag skulle säga, jag hashtaggade till och med under din konsert här. Kvalitet. Är det sant? Mm-hmm. Oh. Men berätta till Tio, för att jag menar, det har man ju sett genom åren. Omkring. Ja, nej men ja. Hur blev det som det blev? Ja, men jag kommer ju också från en musikfamilj. Mm. Fast jag började faktiskt för att jag var så jävla punk och dålig i skolan. Och faktiskt, jag var inte så intresserad av musik på det sättet.
Men jag frågade min pappa, kan inte jag... Jag kanske bara kan sjunga i ditt band, så att du vet, vad får jag då? Ja, men du kan få en 500 spänn. Han blev jätteglad. Ja. Okej. Okay. Så det var lite sådär så att jag nästan halkade in på det, även om jag var liksom omgiven av det. Mm-hmm. Men sen har det liksom... Sen har man ju liksom... Det hände så mycket. Det är som att jag sprang efter min egen karriär i början på något sätt. När, så att jag kände styrde, att det var... Jag styrde ju inte så mycket efter det, över det som hände. Jag upptäckte min röst. Och så upptäckte andra min röst. Och så upptäckte de att jag hade liksom skills. Och så bara rullade det på något sätt. Så att det är egentligen inte sen... Kanske 2000... Skivan som kom 2008 som jag kände att så här, nu styr jag den här skutan. Okay. Och jag kan kalla mig för upphovsman. Jag litar på min intuition. Jag toppstyr. Så det tog liksom lång tid för mig att springa i fatt mig själv. Både för att jag själv inte ska tröttna, för att publiken inte ska tröttna, så är jag någon sån som är i behov av att hitta nya vägar och nya plattformar. Ja. Jag är ju liksom totala motsatsen mot Lasse Winnerbäck som lyckats, ja, som lyckas få sin publik att bara växa och växa på och göra i princip samma sak hela tiden, fast väldigt bra samma sak. Men... Så jag har fått för mig, jag kan också vara lite skraj för att göra samma sak. De har ju liksom satt åt mig om och om igen. Kan du bara göra en uppföljare till den här skivan nu? Och jag säger alltid att jag ska göra det. Jo, jo, det kommer en uppföljare. Åtminstone en EP inom ett år. Man får säga det, så får man göra vad man vill istället. Ja, så blir det något annat. Ja, men, och ändå, fast ni är kvalitet båda två och har jävligt klart för er vad ni kan och vad ni gör. Så det känns ändå som att... Så här, ja, fast jag börjar ju liksom, det, vi har ju bara hamnat på det här. Jag visste inte riktigt att det var det här. Nej, nej, man stod ju inte framför spegeln och var så här, jag ska bli stjärna. Eller jag ska bli vintage-entreprenör. Alltså, det har ju, mina jobb, det existerar ju inte. Det har ju aldrig funnits, de jobben. Nej. Om Instagram läggs ner, ingen får blogga längre, tv dör. Liksom, jag hyr ut vintersbrukklänningar, det funkar inte längre, allting bara går. Då kommer jag liksom gå tillbaka till klänningarna, bara röra mig mot klänningarna, öppna en liten vintageaffär med klänningar. Bara, liksom, det, där det började, det viktigaste är att alltid så här, veta vad startgnistan var någonstans. Alltså vad det är som är essensen av det man gör. För sen så, även om det är underbart att hela tiden vilja utvecklas och röra sig, så tänker jag alltid så här, vad är essensen? Vad är det som jag liksom kan... gå och lägga mig och bara drömma om. Vad är liksom grunden till det hela? Och det har man ju alltid där. Och har man det så har man is i magen. Och då kan man ju testa alla andra saker. Så länge man vet vad det är. Ja, det är inte så lätt. Såklart. Och det kan ju förändras över åren också kanske. Om man inte är så att man bara alltid brinner för hundar eller vintageklänningar. Eller, absolut. Kan jag tänka mig att du har lite den... Ja, men jag skulle sluta med musik ett tag. Men det var, insåg jag sen efteråt. Att det var för att jag... var tvungen att hitta nya vägar, fast fortfarande inom musiken. Så då var jag tvungen att bli trängd i ett hörn och panikslagen. Och bara... Nej, jag kan ju inte det här. Jag får hålla på med något annat. Typ klädinköpare försökte jag mig på. Jag var helt värdelös. Men när, ja, du har ju faktiskt i branschen, du har haft en lång karriär. Liksom, ja, som nu är fan lång. Pikar snart, tänker jag. Jag har väl lite andra planer också. Nej, men vadå? Men, berätta. Nej, men jag tänker att jag har ett litet... Min pappa gör en peppar, pappas peppar. Som jag vet att världen kommer ta emot med öppna armar. Som kommer bli min pensionsförsäkring. Jag bara vet det. Den heter pappas peppar. Sen kan jag inte avslöja någon mer. Sen måste jag bara sätta tänderna i projektet. Det är det. Okay. Det måste vara lite mer verkstad. Det är din grej att falla tillbaka till. Det är min grej. Det låter ju väldigt svagt, svag is. Men jag tror stenar på det. Ja, då ska man köra. Men jag tänker sen när du... För det menar jag med att din karriär har varit ganska lång. När kände du att den tog fart? När kände du att... Det här, fan, jag är, det är musiker. Du var ju osäker i början, säger du. Mm. När kände du att det här är ändå det jag kan göra? Ja, men den har tagit fart i två olika omgångar, tror jag. Och första var när den... drog igång 89 när Man in the Moon kom. Ja. Och andra gången var då 2008 när jag släppte den där skivan Hidden som jag kände att jag var mycket så här navet i. Och... När du hittade dig själv i den liksom? Ja. Ja. Och började göra musik på ett annat sätt helt enkelt. Så att det har varit två startar kan jag tycka. Sen är ju kommit lång liksom, mitt emellan
Och det är ju min mest kommersiella framgång, men också knepigast att hantera, tycker jag. Varför då? Det var så jobbigt. Det var liksom under 9/11 och jag var jävligt flygrädd och jag gjorde inget annat än att flög i 2 år. Så jag var bara helt sliten. Och jag vet inte, det var bara... Det var ingen bra period i livet liksom, nej. Så efter det så gick jag och köpte en häst. Och drog ut till Strängnäs. Mm. Körde dit varje dag i princip. Och blev hästtjej typ 3 år. Sen var jag tillbaka. Härligt, man behöver sådana lite återhämtnings... Ja, faktiskt. Affrettatevi miele prima di chiudere la porta. När jag känner så här, jag har skapat det här är min lokal, jag betalar hyran för den, här ni kan skapa, då mår jag som bäst. Och jag vet, eller jag hoppas i alla fall att den energin och det jag gör där, det är också det som gör att folk blir intresserade av en. Att man har något som man är så... Att de kommer till dig istället för att du måste bara... Exakt, att man är så 100% säker och trygg med sin egen liksom, vision och det man älskar att göra. Att man på något sätt lockar människor via det. Fan, man kan inte rubba er alltså. jag tror på det där med, men jag tror på det där med passion, alltså ärlig passion. Ja, absolut. För det går inte att fejka och folk ser det, folk är smarta liksom. Tante skickar sina gamla bröllopsklänningar till mig gratis och bara, här är de för att du älskar dem. Mm. Och det är inte som att skicka produkter till ett företag utan det är som att skicka sin själ till någon som bryr sig och det är det som nog är nyckeln lite. Men har du känt likadant att sen du tog befälet åt, ni säger att det var 2008 eller när det kunde ha varit? Min syrra har alltid sagt till dig, eller till mig, alltså tycker du själv att det är väldigt bra det du har gjort eller gör, då kommer andra också tycka att det är väldigt bra. Mm. Och jag fattar vad hon menar nu. För är man liksom, som du säger, passionerad så blir man noggrann och man blir... Liksom, man får fingertoppskänslan och till slut så det man släpper ifrån sig eller sprider blir... bra. Så vågar man göra sjuka saker också. Och de där sjuka sakerna är oftast först. Och det kan vara något som jättemånga förälskar sig i. Och sen blir det norm. Och det är då man gör någonting. Vad är det sjuka tror du? Nej, men jag är ju inte så himla sjuka saker. Jag är rätt gammal där. Nej, men liksom... Man jag är rätt gammal. Nej, men jag har liksom jag har inga sjuka saker för... Det jag menar, varför jag sa det, vad jag tänker på, det är att... Jag brukar jätteofta tänka på det. Alltså nu refererar jag till mina föräldrar igen. Ja, de är starka komplex. I ditt liv. Ja, det är de verkligen. Nej, men... Och här kom... Nej, men så här, min mamma målade tapeter väldigt tidigt i sin konstnärskarriär. Som liksom är kvinnor, silhuett och liksom prekära positioner. Ja. Och jag kommer ihåg, och de ställde hon ut. Och då kommer jag ihåg att jag tyckte det var lite skämmigt och så här, och försökte påpeka det. Och då sa hon, ja, och vet du vad, min mamma kommer komma på den här utställningen också. Men så här är det. Det här måste jag göra. Ja. Och då får folk tycka vad de vill. Ja. Men ni verkar ju ha haft rätt högt i tak hemma hos familjen Billgren. Det kan man konstatera. Har man gjort fel har man gjort rätt. Hur var det hemma hos er familj, Tio? Hur var det hemma? För du berättade att du liksom inte riktigt trodde på att det var det här som var din grej. Eller nej, men jag har alltid varit... Jag har försökt passa in väldigt mycket i min uppväxt. Ja. För att jag ville se ut som liksom Jenny och Maria eller som dig och blåa ögon. Så jag försökte liksom forma mig lite till... Jag gjorde mig inte mörkare på något sätt, utan gjorde mig ljusare. Och det hjälpte inte till då med att min familj, att min farsa inte bara då var svart och min mamma... Och så att din pappa... Svart, afrikan. Utan de var ju väldigt extrema i sina kläder. De var också det. Ja, men det var bara majong och det var liksom full on på något sätt. Ja. Och jag... Tyckte det var jobbigt. Du köpte det och du tyckte det var jobbigt. Min brorsa, lillebror, han var helt med. Han aldrig liksom skämts för sina föräldrar. Medan jag gick liksom 5 meter bakom och bara... Jag tillhör inte den här familjen. Ja. Men... så att... Jag tror att när jag liksom fattade... När jag började... känna mig stolt över vem jag var. Mm. Det var när jag kunde identifiera mig för första gången med när hiphopen kom och soulen kom och Aretha Whitney Houston och Flashdance och helt plötsligt så kunde jag känna att okej, ser man ut så där då anses man vara väldigt snygg. Att, helt nytt för mig. Ja. Så att när jag var kanske 15-16. Ja. När världen kom lite mer till Sverige. Ja, precis. Då kände jag att jag kunde liksom
få högt i tak på mitt eget sätt på något vis. Ja. Min farsa var ute på turné mestadels. Min mamma var hemma mycket. Ja. Han tog oss till Afrika flera gånger, så där fick man ju verkligen känna på högt i tak. Men ja. Jag tror att min mamma har velat göra mycket mer än vad hon har gjort. Och har därför liksom sneglat, tror jag, mycket på andra och varit lite så här, fan att inte jag gjort det där. Ja, okay. Och jag såg ju, som sagt, jag såg ju inte så många andra i mitt radiosområde som var som vår familj. Men så därför blev mina föräldrar väldigt tydliga sådana förebilder. Men så länge man har någon i alla fall att se upp till och verkligen så här, kroka tag i, så kan man bara köra. Då behöver man inte vara så där att man tvivlar på att det ska funka eller vad man ska bli. Eller så här, för att man ser att det funkar hos någon. Men jag kommer ihåg, det var faktiskt inte så länge sedan som jag kom på. För så fort jag fick förfrågan om saker så tänkte jag alltid så här, ja, men de som jag tycker är grymma, jag tänkte så här, syrran, skulle hon göra det här? Eller Nina Persson, skulle hon, skulle Madonna, du vet. Hela tiden försökte jag tänka så här, skulle de personerna som jag respekterar, skulle de göra den här grejen? Och sen så, det var bara för några år sedan som jag kom på så här, fan, till tio, fan, det är jag som, vad gör jag? Vad skulle jag göra? Vad skulle artisten eller produkten till tio? Bestäm själv, ta konsekvensen, så här gör till tio, hon väljer så, hon väljer så. Bra, då är det bara att förtydliga dig själv. Ja. Liksom. Vi har en fantastisk partner i det här programmet, SPP, och de gillar ju hållbarhet. Så vi kommer få ett budskap från dem här precis nu. What a wonderful world. What a wonderful world. Ja, nej, men som sagt, det är ju viktigt med hållbarhet, och hållbarhet kan ju vara så mycket olika. För mig är det väldigt mycket miljö och sådär, men det kan ju vara, vad är det för dig? Miljö, hur då menar du? Det är personligen. Jag tänker att hållbarhet är hur fan vi ska få den här planeten att hålla till nästa generation, till din dotter, till hennes dotter. Men det behöver inte vara det. Hållbarhet kan ju vara det vi pratade om tidigare. Jag vet inte, vad är det för dig? Meditation. Är det? Meditationen? Ja, för en personlig hållbarhet, absolut. Jag gör ju mig själv och resten av världen en tjänst om jag ser till att liksom vara i balans. Ja. Men... Ja, hur påverkar den dig då? Men hållbarhet är ju liksom... Det är ju också en slags parallell med trovärdighet på något sätt. Man vill att världen ska vara trovärdig på något sätt. Man vill tro på det man har omkring sig. Man vill tro på saker man köper. Man vill tro på det man röstar på. Men, en sån det konsekventa liksom? Ja, en sån hållbarhet kan väl jag önska liksom. Ja, du har ju det. Du har ju faktiskt det, måste jag säga. Jag vet inte vad du tycker, Elsa. Men vad menar? Hon har ju trovärdighet. Ja, absolut. Som artist. Definitivt. Okej, en bra betyg. Hur fan har du fått det då, tänker jag då? Har du varit konsekvent? Liksom? Jag har ju till exempel släppt väldigt få skivor på... Alltså jag tar ju lång tid på mig. Och det är ju lite så här förbjudet i den här branschen. Men det är ju mitt trix för att släppa ifrån mig saker med hållbarhet. Det är att lägga ner lång tid. Produktion och peta, liksom. Trockla. Ja. Vad är det för dig, Elsa? Vad hållbarhet är för mig? Alltså, jag tänker ju också sådär långsiktighet. Jag tror inte på quick fixes så mycket. Speciellt i konsumtion. Jag tänker att om det vi konsumerar för vi konsumerar, ska man försöka tänka att det ska hålla mer än liksom en liten stund för en själv. Och det har med liksom... Det har också med så här egenvärde att göra på något sätt. Jag försöker tänka när jag konsumerar mat, kläder, allt möjligt. Kultur, att det ska ge mig någonting, inte bara nu, utan att jag ska kunna tänka på det en stund. Det är som en bra föreställning, en bra konsert. Man ska kunna plocka upp den där händelsen om 10 år och känna någonting. Att jag ska kunna ge någonting. Så att jag tycker att det där är liksom att göra aktiva val och kunna förklara för sig själv varför man väljer det. Det har mycket med hållbarhet att göra för mig. Jag är helt med. Jag är skitglad att ni vill komma hit och vinterprata. Ja, tack så helt snälla. Helt fantastiskt, båda två. Jättetrevligt. Verkligen. Nu går vi och hoppar. Ja, bränner vi pengar. Snabba köp. Snabba klipp. Köp.